Ja, Magnus Westlund, professionell banantester, ska idag pröva 2 olika bananer. Den naturbananen och teknikbananen. Och vi börjar med ett utseendetest. Och vi börjar med naturbananen. Den är rak, den är opålitlig och helt enkelt en skam för alla bananer. Så går vi över teknikbananen. Den är böjd, precis som en banan ska vara. Och sen är även den attraktiv och den vinner testet för utseendet. Andra testet så har vi hållbarhetstest. Det börjar genom att släppa den teknikbananen ner på marken. Nu är det dags att testa naturbananen ifrån exakt samma höjd. Men det där är inte samma höjd. Det är klart det är samma höjd. Är det testning? Du sviner! Ja, du ser såklart att teknikbananen höll mycket bättre än naturbananen. Så teknikbananen vinner ännu ett test. Men för helvete, vi ser inte bananen. Vi kommer bli påkörda med det här. Jag kan få ansikte. Som ni ser håller inte naturbananen när man kör över den med bilen. Alltså backa lite så vi inte blir påkörda. Det vore ju tragiskt. Det är helt otroligt! Bananen är hel! Han är glad och han är hel! Ja, som ni ser så klarar teknikbananen sig ärligt testen och det betyder att den vinner den slutgiltiga tävlingen. På återseende!